Nu sitter vi här, mitt ute i den norrländska urskogen, höll jag på att säga. Det är ingen urskog tyvärr, men en skog i alla fall. Jag sitter här med Stefan, även känd som Grav och Gravälder. Han är musiker och han har spelat i band som Armageddon, Lundom, Älder och Lik. Väldigt inflytelserika norrländska svartmetallprojekt. Inte bara svartmetall, utan även åt, mer åt folkmusikhållet. Han har också ett nytt projekt på gång som heter Gravälder, som vi kanske ska återkomma till. Kan vi göra. Och jag tänkte att vi ska börja den här intervjun med att du ska få berätta för mig, Stefan, hur ditt intresse för musik började. Ja, intresset får väl tacka morsan min. Bland de tidigaste minnen jag har gällande musik, det är ju Bruce Springsteen, Born in the USA. Okej. Nice. Gamla huset vi levde i, då var jag nog 4-5 år. Jag började skramla i kastruller och pannor och la upp det som trumset. Mm. Och så sen satt jag bandspelaren och Born in the USA, och jag körde och jag körde. Det är väl egentligen där det började. Sen var det ju med julaftnar och födelsedagar. Man fick ju någon så här ett leksaksinstrument med trumset och gitarr. Och det kom till den punkt där när man gick i årskurs 3, tror jag, som morsan hade gitarrn. En riktig akustisk gitarr inne i sovrummet. Och jag minns jag satt mig på sängen och jag tänkte, nu ska jag ge fan i att kunna ta klara toner, trycka på banden. Och ja, det var väl egentligen där jag insåg att, ja men, kan de så kan jag. Och ja, hur det nu låter idag, det
Det är ju en annan sak, men det var i alla fall där det började. Så Bruce Springsteen var liksom din första inspiration, musikaliska inspiration? Det var så jävla tänkt av mig. Det var porten. Just så det är föräldrar. Akta för Bruce Springsteen. Om vi nu ska prata om liksom från Bruce Springsteen till metal. Hur gick det andra resan då? Ja, jag vet. Mina två kusiner, jag vet inte hur, men de började ju banda. Och det var ju främst AC/DC. Det skulle bandas AC/DC. Ja. Och jag vet, min kusin, hon körde ju även vad jag på senare hand insåg var Forgotten Woods. As Wolves Gather. Jag tror att jag var kanske kring 94. Jag vet inte hur gammal jag var, men det var ingenting som fastnade där. Men jag var ju också in i punken via Salma. Kanske inte riktigt så tidigt. Det var lite Ultima Thule, den här svenska rocken. Var du inne på det här med, vad kallas det, trallpunk någonting? För det minns jag, vi är ju nästan samma ålder. Och när jag var i 11-12 års åldern var det, upptäckte jag det, lyckliga kompisar. Ja, exakt, ja. Flipperspel och precis Kristoffer. då har jag även känt på den eran. Men det var någon som en kort tid. Ja. I och med att det första bandet som jag överhuvudtaget var med i, det var ju med Armageddas första trummis, som jag även hade i Volkermord, Roger. Vi lärde ju känna varandra när vi var 3 år. Okay. Och det första bandet vi startade där när vi gick i femman, ja, men det var ju punk. Vi började spela punken och gick över till att, ja, försökte utveckla det där. Och farsan, han stod bredvid ibland och lyssnade, och han gav uttalanden med, ja, men den här låten borde heta Kattskit under mattan, eller Geitskall, eller Geitskall, eller jag vet, Geitskall. Ja, farsan, ja, det var en del av det hela. Men det var ju även där, för då hade ju då Roger flyttat in till stan och då kom i kontakt med de stora grabbarna. Och kom då under sommarlovet och skulle visa upp då ny musik. Mm. Och det var Dinneborg, För alltid. Okej. Okay. Och det var Bathory, The Return. Och så sen var det Vinterland. Jag vet inte tusen vad den skivan hette. Och det var där jag egentligen fastnade. Då var jag mogen. Okej, så du hade inte en period där det var mycket typ Iron Maiden, Halloween och så heavy metal, utan du gick nästan från punken till svart metall då? Jag vet ju, min första CD skiva som jag fick i julklapp, det var Halloween. Iron Maiden har jag aldrig egentligen passna för. Okay. Utan det var mycket där grottandet i AC/DC. Jag vart ju punken och Strebers och Misfits. Mm. Lyckas jag komma över och influeras av. Ja. Det gick ganska snabbt där, för att nej, det var ju ett sökande efter det mer extrema. Så fort man upptäckte, jag skulle nog säga Bruce Springsteen. Ja. Alltså då man upptäckte lite hårdare, lite så att det var ett naturligt kliv att gå in mot svartmetallen där med Dimmy Borger.
Det är intressant att du säger det, för att min första upplevelse med svart metall, det var också Dunborger. Och det var när jag gick i sjuan och fick gå på ungdomsgården. Var det någon som hade en sån här VHS-kassett från Nuclear Blast där de hade live eller det var musikvideos från deras största band, och där var ju Dunborgers Morning Palace. När de varvar bilder från andra världskriget med livespel när de häller blod och sånt. Och det var en ganska stark upplevelse för mig. Jag blev ju först ganska chockad att någon kunde gå så långt i den här ondskefulla grejen. Va? Men det var någonting som drog i det. Hur upplevde du första gången du hörde typ Dimmy Borgir då? En käftsmäll. Men det var någonting i det rytmiska, som när Under korpen svingar, alltså första låten på Korralltid, när den satt igång, det här djupet, alltså det var inte bara den här, det var aggressiv energi, det var en kyla, men det var ordnade former. Det var mörkt. Alltså det var, alltså det jag föll på lite grann, det var liksom att de hängav sig till den mörka sidan helt utan att be om ursäkt för det. Det var inte som man hade hört tidigare, Maiden och sånt, som på något sätt linda in det mörka på, i någon typ av, jag vet inte, utan man bara körde fullt ut. Dessutom upplevde jag att det var lite grann någonting som kändes bekant. Men någonting som kändes som att det här är någonting som alltid har funnits där. Den här energin, någonting som kanske bara kan anas i de mörka skogarna. Bilden på en svart metallmusiker med corpse paint kändes olustigt bekant, men ändå någonting som jag aldrig hade sett förut. Någonting ursprungligt nästan. Oh ja. Förstår du vad jag menar? Oh ja, ja, det stod en rakt upp i ansiktet. Kan du berätta lite grann hur din egen musikaliska karriär började inom svart metall? Karriären inom svart metall, ja, började ju där i fyran när vi fick lära oss sång och spel i skolan, och läraren uppmuntrade till att snabbt gå över till elgitarr. Det var mycket samspel med, som jag nämnde, Roger, min barndomsvän. Han har ju spelat trummor sedan han var 2-3 års åldern. Vi hittade varann, startade band inom punken, men i och med svartmetallen kom in så skapade jag, han och en till, och ett band som heter Blodulv, 98 tror jag. Det måste bli där kring. Spelade in 3 demon där, och 3 demon så var det bara jag och Roger vid sparken där. Niklas. Och därefter så in på gymnasiet så lärde jag känna då Andreas, som jag nu har jobbat längst med när det kom till musikaliska, i och med att vi kände ganska tidigt att vi det är jag och han, vi är bröder, vi klickade. Det var på en själslig nivå från första början, så att vi ifrån det att vi lärde känna varann till första inspelningen, det var ju bara på några veckor. Skugon började vi med, tror jag, om inte var folkemord demo. Skugon är ju osläppt, tror jag, än idag. Okej, det var första namnet på band ni hade tillsammans. Eller? Ja, alltså nej, jag tror att det är nog folkemord som var först, men i samma veva så ville vi experimentera lite. Så vi skapade Skugon, där vi bara hade distad bas, keyboard, sång, trummor, ingen gitarr. Okej. Men
Men Andreas, han var väldigt aktiv på internet och han fick i kontakt med någon där i Kanada som hade ett skivbolag. Jag tror han hette Alfred. Och drev bolaget Eldritch Wizardry. Och han släppte en CDR. Och jag tror att det är Folkemord demo gjorde. Sen försvann hon ut i vildmarken, som vi fick höra av en annan bekant person. Sen vet jag inte riktigt. Det är som sagt, det är min andra här, Andreas, som har haft kontakt med skivbolagen. Jag vet inte i vilken ordning det är, om det är Drakkar, franska, eller om det är Breath of Night. Men jag tror att det är Drakkar som kom. Ja, du vet. Ja. Jag förstår. En tid tillbaka. Men om vi jag pratar nu, det är alltså ett band ni hade som heter Folkemord som sen kommer att kallas Armageddon. Jo, kan man säga. Jo. Vad var din roll där? Vilka instrument hanterade du? Till en början så var det gitarr, sång. Sen beroende på vilka situationer, vilka konstellationer vi var i, det var lite av utbyten av medlemmar med åren. Men främst har det varit gitarr, sång. Det kunde bli att hoppa in lite på basen om det skulle behövas. Lägga någon synt, som vi pratade om det andra albumet, Armageddon, Only Two Believers. Men just inom svartmetallen så var det sång, gitarr. Ja. Ja. Just det. Och Armageddon. Ja, vad betydde det för dig som musiker och som människa? Jehovas helvete. det är väldigt mörk form av svart metall, kanske den mörkaste formen man kan hitta nästan. Alltså för vår del så utvecklar du det till slutet till kanske en av det mörkaste sättet att visa sin hängivelse till djävulen. Till en början så var det ju mer om bara mörker, destruktivitet, nihilism. Men vi utvecklades under tiden. Där under första albumet, Final War Approaching, till andra, Only Two Believers. Mer fokus mot hatet av kristendomen. Sen, ja, ond spiritism. Det är som en... Den striktaste läran inom kristendomen är alltså lästiadenism på den nivån. Du ska inte glädjas över Guds skapelse, utan du ska bara fokusera på helvetets eldar. Det ska inte finnas någonting att se fram emot, utan det ska vara som mörker och sorg. Ja, strikt pryglad till att ska du hålla på liksom ljusets väg, så ska du bara vara omfamnad av mörker. Och det var så intressant. Som, det var en sån inspirationskälla för ond spiritism. Den typen av liksom väldigt dystra och mörka kristendom. Fast omvänd då. Exakt, ja. Men det kom en tid efter det att jag upptäckte andligheten som klev utifrån mina tankar ut till verkligheten. Och människor omkring mig märkte det, att det stod inte rätt till.
Svårt att förklara, men det var ju där som intresset för andligheten växte. Och det naturligaste blev ju då, i och med att Bibeln var ju närmast till hands, i och med att det är i vår kultur, så började jag studera den och utgick mycket ifrån Bibeln, ifrån det. Och i och med att jag var ändå djupt rotad i den mörka vägen i livet, så fick jag ändå idéer till att omvända och pervertera det. Ja. Som på något vis kändes som att det är den vägen jag skulle gå där och då, genom Armageddon och... Just det, så att onsvinitism, det är i sin... vad ska man säga, renaste form en slags pervertering av kristendomen. Alltså man tar kristendomen, vänder på den, ifrågasätter. Precis, men den är liksom ändå beroende av kristendomen på sätt och vis, i det att språket, bilden, estetiken på något sätt har sin grund i de mörkare sidorna av kristendomen. Exakt. I och med att som jag vuxit upp med svartmetall, så är det än på den grunden som musiken står på. Ja. Det är direkt det här ifrågasättandet mot den kristna guden, ifrågasättandet mot kristenheten, djävulen. Jag menar, nu kan man säga att svartmetall är mer än så, men så var det inte för mig. Nej, och vi har pratat om det här lite grann i Urkult, att det finns många olika inriktningar av svartmetall. Det finns olika andliga inriktningar också, och musikaliska. Men på något sätt är det som håller samman är ju en slags kritik mot kristendomen. Hur kommer det sig att det är så? Är det... att man är missnöjd? Eller är det att man känner att en... något främmande som kommer in över ens land, när man tittar tillbaka på historien? Och när man tänker det, hedningarna, alltså folket som levde här för flera tusen år innan, var fick de sin inspiration till det andliga ifrån? Det måste ha kommit ifrån naturen. Mm.
Men vars kom kristendomen ifrån? Jo, men det kom ifrån en människa som berättade för dig om det hela. Alltså det som att det kom inte naturligt. Mm. Jag vet inte om det är därifrån som det grundas eller det ursprunget, men för min del så när jag var där 15-16 år jag hade aggressioner inom mig. Jag hade mycket var missnöjd över mycket hat mot människor. Mm. Och då blev ju svartmetallen när jag fann det ett naturligt verktyg till att ja, men, kan jag bemästra det och uttrycka mig så då har jag min frälsning där. Mm. För det gav mig en sån enorm tillfredsställelse i och med att jag låter pratsam nu, men i vanligt fall så är jag ju, jag är en pratglad människa av mig. Du är introvert. Jag är rätt så introvert normalt sett, men så har jag alltid varit. Men där kände jag att det fanns ett språk som kunde säga vad jag tyckte och tänkte. Det hjälpte mig vidare inåt. Bara upptäcka mer och mer. Speciellt när det inte bara var tankarna i huvudet som manifesterade sig, utan det var även runt omkring med vad folk idag pratar om, demoner som jag hade omkring mig. Jag brukar tänka så här om den här antikristna gnistan som ändå tände hela idén om black metal eller svart metall, att det på något sätt är en slags revolt mot den moderna världen, för att tala lite som Julius Evola. Mm. Att i grund och botten så är det människor som går runt och ser att den moderna världen är extremt ytlig och destruktiv och gör människor olyckliga. Och så försöker man hitta ursprunget till den utveckling som har lett dit. Och kristendomen är på sätt och vis det första mest påtagliga utländska inflytandet över Norden. Den religion som har sitt ursprung i Mellanöstern egentligen. Och det har idéer som på många sätt var främmande för våra förfäder. Och sen lärde man också att den här religionen implementerades i stor del med hjälp av våld. Och att det i slutändan har skapat det här samhället som man själv är missnöjd med. Och jag tror att det där det kommer ifrån. Mm. Och för att på något sätt revoltera mot kristendomen så gör man precis som ni gjorde. Att man tar kristendomen, man perverterar den och man väljer att ta alla de mörka delarna av kristendomen för att bekämpa den. Men är ju fortfarande på något sätt då beroende av kristendomen också, eller hur? Exakt. Och det är ju det som är grejen. Hur man än vrid på vän på det så är kristendomen där och man kan komma från den. Även om man då gör en satanisk version av lestadianism så är det ändå i grund och botten kristendomen. Alltså, vi kan inte bara kasta av oss det kristna oket på något sätt, utan man måste förhålla sig till det. Och jag tror att svartmetallen är ett sätt för fritänkande människor att hantera det på. Kanske. Mm. Vad tror du om det? Ja, alltså i och med att vi använder Satan till att upphöja det. Ja. Så blev det direkt ett motstånd mot kristendomen. Mm. Men det är ändå på den kristna platån. Ja, Satan är en del av kristendomen. Liksom. Exakt. Ja. Och det är det jag genom åren nu känner att jag helt vill ha lämnat. Jag vill ha släppa den idén om att varför ska
kristendomen har en sån stor del av mitt liv egentligen. Mm. När jag kan bara återgå till att vara en del av naturen. Mm. Och låta den prata med mig, låta liksom det hedniska få vara en del av mig. När det kommer till seanser, att fortsätta ha kontakt med döda släktingar, jobba med healing. Det är väl där jag känner att jag är rotad, jag är trygg idag. Att egentligen inte överhuvudtaget hålla på med en gudatro, gudasyn. Mm. Visst att om folk är asatroende och låt dem göra sin grej. Jag respekterar det. I nuläget, jag skulle aldrig lägga fokus på att dyrka en gud. Mm. Så tillvida inte guden inom mig. Vad det nu innebär. Mikrokosmos som är inom mig. Det är snarare där jag hellre väljer att lägga fokus på en utomstående kraft. Mm. Yes, jag tänker att det du har berättat nu, din resa sådär, din personliga resa, en resa som ändå svartmetallen på något sätt har gjort. För jag vet att Varg Vikernes, när han då satt i fängelse för de här kyrkbränderna och det här mordet och så, så menar han att hela grejen med djävulen och sånt, det var just en protest mot kristendomen. Satanismen var bara ett lajvande, och att egentligen var han och alla andra typ hedningar och sånt. Och det är ju svårt att bedöma sanningshalten i det, men det kanske var sant för honom på något sätt att han såg det som så. Och med tiden så växte ju fram väldigt mycket band som helt och hållet gick, alltså skippa helt det här sataniska och den här beroendet av kristendomen, till att börja fokusera på en andlighet som var mer förkristen eller fornordisk, eller vad man ska säga. Vad tror du, kan det vara så? Hade du själv någon typ av, såg du att andra band gjorde den resan och kände att det på något sätt var okej för dig också? Nej. Jag tog ju snarare avstånd från band som inte var citationstecken true. Ja, just det. För min del så var det djupare ner in i djävulshålet. Där liksom vardagen handlade om att bejaka det, motsatsen till det jag levde i. Ja. Alltså, motsatsen till livet. Ja. Och det höll inte många år. Nej. Det blev, jag menar, det är så onaturligt att ha det här mörkret omkring sig konstant, tänkandet. Så fort jag upplevde demoner omkring mig, så började tankarna vandra kring det motsatta ljuset. Och jag upplevde ju vid ett tillfälle liksom den här kraften av en god makt som kunde kuva mörkret. Och det ställde mig till den punkten av att okej, jag är på fel väg, men det är det enda jag vet. Mm. Det här är min livsstil. Mm. Jag kan inte älska Gud, jag kan inte älska mig själv, jag vet inte ens vad kärlek är. Men ändå, jag fortsatte till den punkten att jag skulle skjuta mig själv. Mm. Så nej, det var liksom uppbrottet ifrån
det sataniska, det, det här vardagslivet i mörkret för mig. Just det, alltså just den här biten där man bara kastas in i mörkret på så här. För en annan aspekt som jag har tänkt på förutom den här revolten mot den moderna världen, det är kanske revolten mot den kristna sidan om att man ska bara bejaka den goda sidan, medan verkligheten oftast är kanske varken god eller ond, utan har båda sidor, och att den på något sätt har förnekats. Och då blir en motreaktion inom svartmetallen där man hänges åt mörkret bara för att det på något sätt har saknats så länge. Mm. Det har förnekats i naturen, i människan, i samhället. Och man går för långt åt det hållet kanske. Ja, så de djuriska drifterna har ju ansetts vara onda. Ja. Vi ska liksom vara återhållsamma, hålla oss borta ifrån den inre rasten som inom kristna väggar då kallas för onda. Och det filosofiska blir vad egentligen är ont och gott när det kommer till människan precis som den är naken. Det är ju vad jag anser. Det är ju den här splittringen inom oss mellan ljus och mörker. Och det ska man inte anse vara någonting farligt, utan det är någonting att bejaka och lära sig av. Jag tror att det är den anledningen som vi är skapt. Skapt på det här viset. Att kunna bära det här universumet inom oss med alla ytterligheter det innebär. Mm. Och själv gå den väg som känns mest rätt. För vi alla är liksom stöpt vi har ett samvete, vi har en förståelse mellan rätt och fel. Ja. Men hur vi nu väljer att bli förlorade och tappa den vägen, det är en annan femma. Men just det här, det onda och goda, det är vägen till utveckling. Det är det enda jag kan säga det som. Jag kan relatera rätt mycket till det, för att jag var ju själv yngre tonår intresserad mig för samma typ av musik. Nu blev jag aldrig musiker så, men jag lyssnade väldigt mycket på det och drog mig in väldigt mycket i det världen och mörkret och sådär. Och sen hade jag också som en motreaktion till det, och jag konverterade till katolska kyrkan och var inne på det väldigt mycket, så det blev som den andra sidan av det där och så. Men jag känner också att idag har jag kunnat liksom förena de två sidorna hos mig själv. Att jag accepterar både den mörka och den ljusa sidan, eller den onda och den goda sidan av människan. Mm. Och jag tror att det är en ganska viktig process för att bli hel som människa, eller om man ska säga. Ja. Men det blev så att Armageddon lades på is. Berodde det mycket på det här destruktiva som du beskriver? Exakt. Som du kopplar ändå till musiken. Oh ja, jag minns det efter, jag vet inte från vilken tid när Ond spiritism hade släppts, men jag minns där i Gammelbyns fäbodar hur jag vandrade på grusvägen där och kände att jag är inte hel. Jag har så mycket mer att behöva liksom få ur mig. Och jag minns jag lyssnade på Shadow Throne. Satyrik om Shadow Throne. Mm. Där tanken klev in om landom. Thank you.
måste hitta ett sätt att kunna se med båda ögon, andas med bägge näsor, lyssna med bägge öron. Att vara ärlig inför livet och döden. Och menar att jag är i livet, men döden är strax inpå. Det är ett samspel. Allting är ett samspel. Människa, natur, eller där och då så tänker jag inte så mycket på människa och natur, men jag tänker på jaget, alltså jag och naturen. Ja. Och när vi träffades, jag och Andreas, till att prata, det var så synkroniserat. Han hade samma upplevelse, eller? Ja. Han kände det att det här tar för mycket än vad det ger. Ja. Det slits ut så mycket energi. Det sätter spår i det mentala, i tänkesätt, av att vara inne i just det här destruktiva. Så att han förstod exakt. Det landom, det bejakade allt. Det fanns en frihet till att undersöka det som sker bakom i det fördolda. Fanns en kärlek till naturen. Det var lokalt stadgat. Det kändes som att vårt nya hem, istället för att hålla på med sådana, det där mörkret. Okej, så Lundom var på sätt och vis en slags motreaktion till Armageddon då? Var mer ärligt. Ja. Vi kände inte en fundering kring huruvida vi ska behandla ljus eller mörker, utan det är både och. Det var som välkommen in, välkommen ut. Öppnades upp ett helt annat tänkesätt än just att gräva in sig, grotta in sig i vad Armageddon innebar. Men vi började känna till en punkt om att vi har inte så många spelutrymmen för Armageddon att jobba inom. Det var en riktning, och det var en väldigt smal riktning. Och Lundom, där man kan säga att där övergav ni svartmetallen mer eller mindre helt och hållet. Och det är mer av ett, kanske inte helt och hållet, men det är mycket akustiskt där, musikaliskt. Hur resonerar ni där? Det var ju en slags övergång med första sjuan. Lundom med hågkomster från nordliga nejder. Där hade vi lite kvar av den här råheten. Precis. Sen när vi släppte första fullängdaren så, ja, svårt att förklara egentligen, men jag kan bara uppleva den här övergången från det första släppet av sjuan till fullängdaren. En ton av någonting mer folkligt, mer av den här övernaturliga folktronsmystiken som vi känner att vi är mer hemma i det än håller på med kristlig satanstyrka. Fanns det några inspirationskällor där? Jag tänker framförallt på lokala inspirationskällor. Otyg och hade gjort kanske delvis samma resa några år tidigare. Var det någonting som ni, alltså, när det kom till Lundom så såg vi
på otygligt av ett frakt mot den. Jag menar, jag lyssnar ju på Älvefärd, även Vintersorg, Hedningshjärtad tidigare, många år tidigare, och kunde beundras av liksom helheten av släppen. Men det här med Landom, jag upplevde att jag var in på Andreas Hedlund, skaparen av Otyg och Vintersorg, något år tidigare, så var det mer ett förakt. På vilket sätt var det ett förakt? Det var det här att något pretentiöst över det, något, han ville skapa något nytt, men vart kom egentligen Otyg ifrån? Vart kom hans inspiration ifrån? Jo, men det hörs rakt av att det är Norska Storm, och hans dyrkan för Garm i Ulver. Ja. Sken igenom. Men jag har mycket Garm även i Lundom. Väldigt mycket kvällssanger till viss del. Förstår du att jag tänker så? Det förstår jag. Mm. Det jag vet hur vi tänkte där, det är att hur ska vi bäst kunna förklara det vi ser, upplev i naturen. Och det här med lågmälda körsånger, det blir som en naturlig del. Och intressant fråga. För grejen är, jag tänker så här, för svartmetallmusiker som vill övergå till att göra akustisk musik med mörk mansröst, så kommer man alltid att jämföras med Ulver, med Garm, med kvällssanger. För han var på något sätt först med den idén. Betyder att man är en copycat bara för att man gör det? Nej, inte nödvändigtvis. Men hur mycket man är inspirerad av det är ju svårt att säga också. I och med att det finns ju där, och det var en väldigt inflytelserik, ett inflytelserikt album. Så att, men jag vet inte, ni på något sätt ville ni ändå göra något annat än vad Vintersorg gjorde, än vad Otyg gjorde, som jag förstår det. Och för övrigt så hakar jag mig inte främst upp över körsång, utan det var rifftagningarna från Storm och jag hatar datatrummor helt enkelt. Det är alltså svårt. Men nåväl. Men så här i efterhand då, jag förstår att det var så du kände då, men så här i efterhand, hur var Lundoms musik och utveckling? Kunde den isoleras från Vintersorg och Otyg, om du ska vara ärlig idag? Eller även om ni då kände någon slags av liksom frakt mot det där, var det ändå inte så att det fanns där för er? Nej. Vi har aldrig kunnat egentligen identifiera oss med något annat band. Vi har själv funderat vad vi är mest lik. Du antyder om eventuellt kvällssanger, ja, men det kan jag förstå. På Vidnernas, eller ja, eventuellt Vidnernas tolkapel. Ja, det är framförallt det jag tänkt på. Ja. I övrigt fall så, jag kan inte se annars att vi skulle ligga i närheten. Fan, nu blir jag osäker. Men jag kan inte.
Nej. Men ibland är det inspirationskällor omedvetna också. Jo. Det är väl lite det jag vill komma till. Att kanske är det så att ni har inspirerats utan att det har varit medvetet. För ibland är det väl så att band lyssnar. Alltså att man, en musiker lyssnar på en annan musiker, ett annat band, och tänker så här: det här är intressanta idéer, det här vill jag inkorporera. Men jag, alltså lite poängen jag vill göra är att om man är en svartmetallmusiker, speciellt början av 2000-talet eller mitten av 2000-talet eller 00-talet då, och vill övergå till att göra akustisk musik, så är det ju svårt att göra det utan att på något sätt ändå relatera till framförallt kvällsanger, och du som, eller ni som norrlänningar också, kanske otyg och vintersorg på något sätt, eftersom att vare sig ni har ett förakt eller inte så finns det ändå där. Och även om det är i någon slags trots mot vintersorg och otyg, så är det ju ändå att ni förhåller er till det kanske. Har jag aldrig riktigt lyssnat på vintersorg. Visst, otyg eller färd, den skivan, den spelar ju så några vänder. Men det jag vet direkt, just inspirationen vi hade när Landon var i födelse, så då var ju mycket ute på färder. Ja. Ute i naturen runt om i Norrland, över det. Och det var hela tiden det att vi måste återvända till Risliden utanför Norsjö, där vi hade studion, för att spela in. Vi hade så mycket inspiration av det vi upplevde, det vi pratade om, och det vart även minnen, historien, vad vi har varit med om. Och så indirekt kan det ha varit influenser ifrån andra band, absolut. Jag menar, inget är nytt under solen. Allting är ju redan skapat. Men vi har alltid varit mån om att inte försöka ta efter någonting. Var försiktig med att trampa på andras tår. Behålla deras ära för deras alster, och inte försöka efterapa. För det slår aldrig en ren klang om du ska vara den i efterhand och komma med samma sak. Absolut. Men skulle du säga att, alltså för Lundum, så var Norrland, och framförallt kanske Norrlands natur, den främsta inspirationen? Naturen, folktron, historien. Det var en outtalad patriotism. Men vi ville bara leva och må, leva och vara. För jag tänker att när jag lyssnar på Lundum så har jag, det kanske inte är bondska, va, men det är någon typ av dialekt i sången. Och av allt det vi liksom ska prata om i det här kommande avsnittet, så är kanske Lundum det som ändå känns absolut mest norrländskt. Jag vet inte om du har tänkt på det, men Otyg till exempel, där har man ändå på något sätt valt att förkovra sig i folktron. Men man har valt att använda begrepp och sånt från mer från södra Sverige. Till exempel, man kallar det för huldra istället för vittra och sånt där. Bäckahästen, det är ju någonting som också kom från södra Sverige, höll för mig och sådär. Medan Lundum känns väldigt genuint norrländskt. Nu är temat för avsnittet norrländskt svartmetall, och Lundum kanske inte är svartmetall, men det är åtminstone det som mest känns som genuint norrländskt. Och jag har alltid tänkt på något sätt att Lundum har varit, att eran tanke ändå var att på något sätt fånga en typ av norrländsk, ja, folksjäl kanske. Ja. Jag vill kalla det det. Precis. Lundum är enbart bundet till dessa trakter. Ja. Går inte säga någonting annars. Vi har så mycket att
ösa ur ifrån det brunn som Norrland ger. Om man väl är villig att vilja gräva i det. Mm. Så nej, det jag länge haft den här tanken om att det Sverige hit och dit. Ja, nej, men var jag är född, det är i Norrland. Alltså det har vuxit mer och mer om att det är mitt land. Alltså det är vårt land här uppe, av de som känner sig hemma och som kan identifiera sig med årstiderna och känna sig hemma i klimatet. De andra som gnäll att det är kallt. Ja. Man kan ju flytta, det är så jävla enkelt. Precis. Men nej, ja, jag vet inte annars jag ska förklara det. Nej, men det är en bra förklaring. Jag fick väl bara lite bekräftat det allt jag tänkt. I alla fall så Lundom, det är lite lagt på is. Armageddon splittrades. Du och Andreas gick lite olika vägar. Han startade skivbolag Nordvis. Och du börjar med lite egna projekt som vi ska komma in på lite längre fram. Jag tänker framförallt på Lik och senare också Elder. Och nu senast Gravelder. Medans ja, Andreas han har haft Nordvis. Han har också ett eget projekt som heter Saiva. Och vi är Urkult, vi diskuterar det här lite grann. Och alltså, trots att ni liksom har egna projekt nu så låter det väldigt likt. Alltså att ni är lite grann musikaliska tvillingar fortfarande, du och Andreas. Även om den musik ni gör är väldigt olik. Vart ni började, Armageddon, är det så att ni är musikaliska tvillingar? Jag ser upp mot en himmel svart med stjärnor.
Jag kan säga att när vi först möttes så upplevde vi direkt ett själsligt band mellan oss. Och det där bandet har ju hållit i sig i ur och skur genom allt vad vi har gått igenom tillsammans. Ja. Och det har ju gjort det att vi har ju alltid funnits nära varandra i så många år. Vi har inte tytt oss så mycket till annat folk. Vi har ju ändå kan säga att jag har influerats av varandra. Men det har alltid varit det att när vi pratar om ny musik så har vi känt det ja eller nej. Vi har samma musikaliska idéer på något sätt. Idéerna har funnits där, absolut. Och de har utvecklats parallellt också. Tydligen. Ja. Så har det blivit. Det är bara att se det uppenbara. Mm. Vi har haft meningsskiljaktigheter. Vi har inte alltid varit överens. Mm. Men vi har alltid respekterat. Vi är två individer. Mm. I det vi har jobbat i. Men jag kan inte vara mer tacksam över den möjligheten att få hitta någon så pass likasinnad som jag när det kommer till musiken, förståelsen över varför man ska skriva en låt. Just det här med, ska vi ta en historia som vi har varit med om, eller ska vi ta en händelse, eller ska vi bara sätta oss ner och låta pennan gå. Mm. Vi har våra tekniker när det kommer till att skriva musik, det har skiftat så olika. Ja, för det är det jag tänkte nu, om vi går tillbaka till Armageddon och Lundom igen. Hur var uppdelningen mellan er två? Fanns det någon uppdelning ens? Nej, alltså det var så spontant. Ja. Det har varit det spontana. Och men att Andreas alltid har stått för kontakterna utåt. Ja. Jag är så oteknisk när det kom till teknologiska internet. Jag är så intresserad med dator, men att skruva in skotermotor är ju en annan sak. Just, men han har ju haft den här kontakten med folk. För min del har det varit mer fokus på att skriva, på att skapa musik. Som sagt, det har skiftat från och till, från album, från band till band, om vem som har gjort vad. Ja. Men det har inte känts relevant alltid om att skriva ut vem som har gjort exakt vad. Det har mer bara varit det att Lundom hade aldrig kunnat varit bara jag. Eller Lundom hade aldrig kunnat varit bara Andreas. Nej. För hans spelstil är så pass oskolad. Mm. Precis som min egentligen. Skulle du säga att ni kompletterar varandra? Mycket väl. Ja. Mycket väl. Vi har unika spelstilar. Jag kan inte beskriva hans spelstil, men jag upplever hans spelstil unik, annorlunda än min. Och det gifter sig så väl när vi möts. Men vårat påstående då att ni är musikaliska tvillingar, det ligger någonting i det. Ja, absolut. Det måste vi göra. Och det bygger på ett själsligt band som alltid har funnits där. Ja. Sen vi träffades så har det varit något. Jag tänkte också på det här med Nordvis, skivbolaget som ju har blivit en ganska stor spelare. Och representerar då en ganska bred upplaga av musikaliska stilar. Allt ifrån svartmetall till mer, vad ska man kalla det, ambientmusik eller folkmusik och sånt där. Till och med country. Som Zachary Lucky nu kallar sig. Han spelar root music.
Just det, men på något sätt är det den här... Visst, det är ju långt ifrån bara norrländska aktörer på nordvis, men det är en slags... Vad ska man säga, nordlig känsla, det är en slags... Det finns en slags röd tråd i nordvisen då som är rätt intressant. Som sagt, det finns inte bara norrländska aktörer där, långt ifrån, men det finns en röd tråd i nordvis som ändå har varit betydelsefull kanske för att utforska de idéer som ni två kanske hade från början med Armageddon och sen utvecklades i Lundom och era senare projekt. Vad, nu skulle egentligen han svara på den frågan förstås. Jo. Men om du skulle, som känner han väl, vad skulle du säga är den röda tråden i nordvis arbete? Ja, för det första ursprungligen var ju nordvis kopplat till våra projekt som vi hade från början. Det skulle hållas väldigt enkelt, men han fick en vision där om att det finns band där ute som har den här rätta takten just för musiken. Och det spelar ingen roll, det är oavsett genre så att säga. Oavsett genre, det är oavsett land, det är oavsett liksom om du är neger, om du är vit, om du är asiat, utan det har varit det här om att har du känslan så låt musiken få prata. Ja. Och det har alltid varit det för nordvis. Ja, jag tror att det kan vara anledningen till varför man har kommit så långt, än att det är konsten i första hand, oavsett personen bakom. Precis, för jag tänker att nordvis är känd för en slags röd tråd som kanske är svår definierad, men också är ju nordvis känd för en fantastisk kundservice, vet jag. Men att det ändå är på något sätt, många skivbolag har ju profiten kanske i första hand, men nordvis känner ändå på något sätt rotat i just konsten, som du säger. Så, jag tycker att det var ett rätt bra svar av dig. Som sagt, egentligen borde han svara på den frågan, men eftersom jag har dig här och ni är musikaliska tvillingar så. Men jag tänkte så här, när du började med Armageddon och sånt, så kallade du ditt artistnamn, det är ju ganska vanligt inom svart metall att man tar sig artistnamn. Då kallar du det för grav. Och nu kallar du det för gravälder. Ja, exakt. Förklara lite vad hänt där. Både grav och gravälder lever idag. Skillnaden är idag nu när jag jobbar med bandet Älder och bandet gravälder. Så använder jag mig av... ska man säga artist, men snarare att jag kliver in i en roll. Okej, det är olika personer. Mer av olika personer som grav. Det är personer som är bundet mer till lik och Armageddon. Det destruktiva, det förfallna, det nedbrytande, det mörka. Min tanke var att När Älder väl etablerade sig, jag vill inte överge grav. Nej. För det, och men att det är kopplat till något negativt, så innebär inte att det är någonting dåligt. Nej. Jag ville bara väga upp det. Så jag implementerade det här med elden in till namnet. Okej, för Älder, syftar det på eld eller på liksom det gamla? Nej. Det är ett fornsvenskt namn för eld. Okej. Så att Älder, det är ju från 1100-talet. Då finns det en dialekt som specifikt nämner Älder som en förklaring för eld.
för låga, för flamma. Just det. Så jag ville ta med även det förflutna in till bandet Elder genom att ha grav och Elder och kombinera det för att enligt mig finna balansen mellan den här kampen som jag har. Ja. Just det här mellan det som vill gå mig berserk eller det som vill omfamna min dotter. Ja. Alltså den här... Är det en försoning mellan den mörka och den ljusa sidan? Försoning. Eller... Men på något vis en tolerans att det existerar. Och det måste bara få vara så. Det kommer aldrig bli en försoning. Men de existerar och de måste få finnas tätt invid varandra. Ja, och det... jag förstår precis vad du menar, för att återigen, jag har haft de här själsliga striderna själv, och jag, även om inte jag har något fancy artistnamn som du, som jag kan kombinera, så känner jag också att jag hittar en balans där mellan, och jag bejakar och jag accepterar både min mörka och min ljusa sida, istället för att förtrycka den ena och bejaka den andra och vice versa, så finns båda där, och jag känner att jag uppskattar båda, och båda på något sätt kan vägleda mig i livet. Så jag kan absolut relatera till det du säger, även om som sagt aldrig gjort det så konkret som du att jag har. Mm. I bejakandet av allt vi har omkring oss och allt vi lär oss, så finns det alltid en möjlighet till utveckling. Jo. Nu har vi pratat väldigt mycket om det som har varit. Och efter Armageddon, Glömdom, så är det framförallt två musikaliska projekt som du har varit involverad i. Och det första, det går tillbaka en bit i tiden, som heter Leak.
Så jag tänkte vi kan börja med lik då, innan vi går och pratar över äldre och kanske till och med gravälder. Namnet lik, det vet jag att det är egentligen en förkortning. Du kan börja där. Ja, inte riktigt så enkelt. Jag har läst det. Lekamen. Ja, ja. Den efter fabricering ifrån min sida. Okej. Okay. Men det började ju faktiskt 2000 som första demot spelades in med min barndomsvän Roger. Han satt bak i trummorna. Ja. Vi körde in Pest och Pina där i demostudion. Lik. Det är enkelt, rakt, smutsigt. Det är åt rock'n'roll. Det är djävulen och det är mörker och det är obehag. Jag tänkte så här, den musik som lik, den musik du spelar lik, det brukar kallas för black and roll ibland. Det vill säga det är lite rock'n'roll riff snarare än metal riff kanske. Medan den här smutsiga mörka känslan från svartmetallen är där. Hade du inspirerats av någon band då, eller hur hittar du den stilen? Jag var ju ganska säker på min sak redan halvår efter jag började skapa lik. Okkult svartrock var ju min tolkning av musiken jag skapade. Men självklart att jag haft inspiration av gamla rävarna från Norge. Och det, jag tänker kanske lite grann på Dark Throne som har. Nej, okay. Det fanns inte så mycket Dark Throne i. Nej, inte i musiken, men de har ju också haft lite. Ildjarn. Okej, okay, just det. Okay. Kanske inte musikmässigt, men just det här rena, enkla, raka spåren. Men som sagt, när min kusin för några år sedan väckte mig om min kännedom om Forgotten Woods, där när jag var 8-10 bast. Forgotten Woods har alltid funnits där, ja, omkring mig. Alltid. Inte alltid. Det är så svårt att prata om det, men jag vet att lik är vad det är. Det är rakt, enkelt. Från början då var det bara ett svart fokus. Det utvecklades med tiden. Med att involvera folktron och Samuel, Paula, Ryu och det övernaturliga, sätta en dimension utöver, just för att jag sökte utveckling i det musikaliska och utmaningar. Alltid sökt utmaningar i det musikaliska. Jag vill inte upprepa mig själv. Nej. Men det här lekamen, illusionet, kallet, tror jag att det är som är hur det var där med andra albumet. Det föddes just det här filosofiska tanken lik från början. Det var bara ett lik. Det var en död kropp. Glorifieringen av det som har levt men har passerat vidare, men har stannat kvar. Bejaka det, se vart det leder dig. Men sen när lik gick vidare, så då var det där funderingen kring med det filosofiska. Och jag började tänka kring det. Lekamen, illusionen, kallet. Just den där tre
huvudbokstäverna i namnet. Och när du skapar namnet lik, då tänker du på ett lik. Mm. En död kropp. En död. Död. Just det. Just det, och lik som sagt den här black and roll, är det någonting, är det ett begrepp som du själv gillar eller? Nej. Du gör det inte. Du kallar det för svartrock, okult svartrock. Okult norrländsk svartrock. Just det. Ja, jag vet inte, men, men det är skitsamma egentligen vad det kallas. Ja. Men du förstår... musiken är vad det är. Ja, sen vad folk säger, det är... Men kan du förstå begreppet black and roll? Svart metall och rock'n'roll på något sätt, eller hur? Ja, jag blir ju äcklad. Jag hatar engelska termer. Ja, jag förstår. Till det där musik jag... som är svensk. Ja, jag förstår. Men låt dem kalla det det. Ja. Det spelar ingen roll. Nej, nej. Kan folket där ute som engelsktalande identifiera sig med min musik? So be it. Du har ju ändå vissa låtar på engelska med lik. Exakt. Och jag tänker Jo, men det har du ju. Har jag det? Det har du definitivt. Ja. Nej. Jag har bättre. Jo, men det har du väl. Eller? Är det nej. Jag som har fel? Nej, okej. Okay. Vänta nu. Jo, för fan, vänta nu. Hate to be human. Ja, ja, det är stämt. Ja, men jag tänker så här också att lik liksom Armageddon är ju nästan... Jag vet inte om jag har fel, men det är lite kultaktig musik på något sätt. Det är väldigt så här uppskattat i liksom så här lite mer underground kretsar. Vad tror du att det beror på? Är det för att man inte har sålt ut sig själv? Kanske. Jag vet inte. Jag har ingen svar på det. Jag tänker ja, men jag har försökt att inte vara en hora. Nej, men precis. Men jag tänker att Armageddon... Egentligen har inte jag försökt. Jag har inte känt anledningen till att vara en hora. Jag tänker att det som är gemensamt med Armageddon och lik. Och jag säger inte att det inte är så med Lundum också. Men att det har varit väldigt rakt och ärligt på något sätt. Och utan att be om ursäkt. Det har varit... I Armageddons fall, du och Andreas musikaliska version rakt av. Utan några liksom omvägar. Oh. Och att lik på något sätt också är... Att du bara har känt så här att... Det här är ju bara min teori, men att du bara har känt så här att... Nu ska jag göra den här musiken, och jag gör det. Och jag bryr mig inte så jävla mycket vad andra tycker, utan... Nu kör jag bara. Kan det vara så? Att den ärligheten, ärligheten på något sätt ändå har uppskattats bland många människor. Det många gånger jag tänkte att jag måste komplementera mitt liv med musik som berör mig. För att det har saknats. Alltså jag är inte den som... har varit ute i världen och hittat alla band som tilltalar mig eller så, utan jag har levt ganska snävt. Ja. Så att jag skapar musik för mig som tilltalar mig, och jag har försökt glömma bort om att det är jag, ja, som är skaparen. Så att det händer ju så att själv sitta ner och lyssna på musik som jag själv har skapat. Och jag kan inte för fem öre känna att det är jag. Ja. Det är inte ens jag som har skapat det. Utan det är bara den här känslan som är uppfångad i musiken. Och orden som talas ut. Det tilltalar mig. Jag är nöjd. För en fråga där är ju så här. Det finns ju band som har, om jag återkopplar till ett band vi pratade om i början, Dimmu Borgir. Mm. Som har valt en väg där de kanske har anpassat sig väldigt mycket efter vad som skulle vara kommersiellt framgångsrikt. Också blivit kommersiellt framgångsrika. Och förmodligen, eller inte förmodligen, men de har förärvat både ryktbarhet,
massor med fans över hela världen, säkert massa brudar, pengar, en rock'n'roll livsstil. Har det någonsin varit en lockelse för dig när du väger den mot det här att du har alltid på något sätt velat skapa musik som har varit genuint och prägla dig själv? Utifrån erfarenheter jag har av turnéliv, turnén Marching Towards Christian Extermination, tror jag den hette, där 2002 som Armageddon var med i Europa, Tyskland, Holland, Belgien. Berätta om det. Alltså det vi hade höga förväntningar. Vad var de förväntningarna? Om man tar rubriken Marching Towards Christian Extermination, och sen när du får möta det här med det är mer bara öl och horor och latcho lajban. Det var av den anledningen som vi övergav sista spelningen i Österrike. Tror jag det var sista spelningen skulle vara. Ni sket i det. Vi sket i det. Alltså vi övergav det. Och jag menar vi... Det känns inte rätt gentemot arrangören Andy Harris. Alltså självaste Judas Iscariot. Okay. Han som... var då Breath of Night, det skivbolag som vi låg på. Men det alltså allt det som hände på turnén där, det var bara en ploj. Vi förstod inte vad vi hade där att göra, för att vilka band var det mer som var med? Avenger, Manticore och fan. Black Witchery. Banden i sig, jag hade inget problem med det. Men det var nej, det var verkligen inte det forum som var lämpade för oss där och då. Var det så att turnélivet var alldeles för ytligt? Och ni kom in där och trodde att de andra banden, ja, vi skulle ju marschera gentemot mot kristna. Men det var alkohol och det var kvinnor, ja, och det var knark och... Ja, men det var en jävla festival. Ja. Alltså det var hallabaloo och, nej. De här idéerna som vad ska man säga, turnén byggde på, kom i andra hand. Och det var rock'n'roll livsstilen som kom i första hand. Och det var en besvikelse för er då? Ja, det var ju punkt och fast. Nej, det är av den anledningen som vi... Nej. Vad hände när ni ställde in spelningen? Hur gick snacket och vad blev konsekvenserna? Ärligt talat så vet jag inte så mycket, för att... det var bara sagt att inför arrangören Andy Harris att vi kommer inte att fortsätta. Det här är inte för oss. Och då vi bara lämnar. Sen ja, men jag har hört rykten om att Armageddon enbart drack juice i baren och vi... Ja, men det... Men, ja, det... Ja, men ja... Nej, det spelar ingen roll. Nej. Egentligen. Ja, men de var besvikna. Det kan jag förstå. Alltså, det var ju ändå folk kanske i Österrike där, som i Wien, som hade sett fram emot spelning och... Stor beklagelse, känner jag. Men det var ett viktigt beslut. Men så fort spelningen var över så försökte vi söka oss bort ifrån människorna, för att
Vi var inte mentalt stabila. Mm. Det gick inte att vara bland folk. För att de ville ju skaka hand och det var fulla äckor som... Ja, man skulle ha autografer och det var horor och det... Mm. Men man kände att man var i helvete gör jag det var här. Inte vad ni hade förväntat. Nej, nej. Vad gör jag här? Kände du som att vi gick ut till den här turnén och tänkte att vi var Armageddon, men när vi är här så förväntas det att vi är Mötley Crüe? Det var en snygg sammanfattning. Ja, faktiskt. Alltså, ni kunde inte vara Mötley Crüe. Det är för att ni hade under en lång tid skapat en identitet som var så långt ifrån den som man kan komma. Var det så det var? Ska vi säga en kulturell chock? Ja. Det är inte så här svartmetall ska fungera. Nej, jag förstår. Det är inte här. Svartmetallen ska på något sätt vara en motvikt mot det där. Någonting sant. Men någonting äkta, någonting som är... Inte det här ytliga, äckliga på något sätt. Oh ja. Mm. Nej, jag förstår. Men så att den banan har... Du blev avskräckt från den banan efter det, kan man säga så? Ja, alltså visst att jag har gjort några spelningar efter det. Men just turné, det har jag... Nej. Då har jag det här i bakhuvudet. Ja, jag förstår. Så... Nej, jag tackar nej. Okej. Nu har vi pratat rätt mycket om lik. Och vi har pratat om din aversion mot rock'n'roll-livet. Förra året så släpptes Elders debutalbum Norda Betaktelser. Det är ett album som jag själv personligen uppskattar väldigt mycket och har lyssnat väldigt mycket på. Och jag tänker att det på något sätt ändå är någon typ av sammanfattning av den musikaliska gärningen genom livet. Men ändå någonting helt nytt. Det känns väldigt mycket som du personligen. Kan du berätta lite grann om Elder, Norda Betraktelse, alltså hur idén föddes? Allting startade, ja. Det ironiska är ju att musiken som talar för naturen och historien och allting började i Skellefteå. Up with this.
svartpubben som vi drivde då i The Den, som stället hettes, 2013. I och med att jag hade Armageddon, London, jag var i Törnrosa Samne, och lik, det var inte tilltalande att uttrycka mig lik. Höll på med ett band där och då, med svart rock, och jag var mitt i det här med jag bodde i loungen, hade inga fönster, det var betongväggar dygnet runt. I det här så föds längtan efter landom. Men det finns så mycket mer som behöver bli sagt. Så att jag började träva. Det fanns inget namn för projektet, men jag började träva mig fram med att spela in riffen. Och ett år senare tog det fart, där jag valde att flytta ut i vildmarken. Det var ju några månader, men där i ensamheten så var det ju akustisk gitarr, och jag hade inte igång telefon för att inte avslöja min position, så att säga. Så att jag spelade in i diktafon. Så att det var så det hela började egentligen. Med Elder. Det har ju formats med tiden. Det har. Och när du säger avslöja din position, är det någonting du vill berätta om? Det är upp till dig. Du kan säga inga kommentarer på den frågan om du vill. Jag var ute i okynnes gärningar en tid. Precis. Vi kanske kan lämna det där om du vill. Ja, jag har ingen problem att prata om det, i och med att det är back i min ryggsäck. Det är ingenting som jag är uppe i nu. Så, du har problem med sådana grejer. Vi kan ju lämna det där. Det har inte så mycket med musiken att göra. Nej. Men det är ju intressant att det på något sätt ändå avdigitaliserade dig i någon mån. Så att säga, att du hade bara en akustisk gitarr och en diktafon, kan man väl säga. Och det var där Elder föddes. Ja, kombinationen med betongen och sen få kastas ut i vildmarken. Avskalade i båda aspekter, alltså på båda fallen. Det avskalade, det nakna har definitivt format några betraktelser. Du levde under den här tiden, som jag har förstått det, mitt ute i vildmarken. Hur stor inspiration skulle du säga att naturen var där då? För vi har pratat om naturen tidigare i London och sådär. Jag antar att det var något liknande med Elder. Det är en upplevelse att vara på något sätt totalt utanför samhället den här gången, i och med att du inte ville bli hittad. Det var en hemkänsla som är svår att beskriva. Visst att jag har bott avsides innan det hela, men när man väl försätter sig där ute och ska få den här förberedelsen inför vintern, och det här tänkesättet, sätta upp en koja
som kan bestå det hela utan att bli upptäckt uppifrån. Det var ju där hotet främst var ifrån. Att inte röken ifrån elden skulle bli upptäckt. Och allt. Jag menar, all den där planeringen. Jag vet, allting sätts på sin spets. Ja. Skärpan över ens instinkter. Det blir nästan som en drog. För att du lever så sällan i det tänket. Jag förstår. Du är så samdrucken när du bor i stadslivet eller utkanten eller i samhället överhuvudtaget. Ja. Men om du blir totalt utelämnad. Och totalt isolerad dessutom. Isolerad. Du var helt ensam. Helt ensam. Du kunde inte lita på någon. Jag hade ju fåglarna och renarna. Jag var inte ensam. Nej. Jag hade ju en sällskap. Men att måste totalt förlita sig på sin egen förmåga att kunna klara det här. För att självbevarelsedriften. Jo, jag förstår. Den sviker aldrig. Nej, det gör jag inte. Du är där. Men jag hade ju som mål om att måste testa det. Ja. Inför... Vad tänkte du då? Tänkte du att... För jag antar att du förstod att det här kunde inte vara för evigt. Så vad var målet med den här isoleringen? Testa mig själv. Mina förmågor till överlevnadskunskap. Överlev jag. Men förr eller senare så... Hitta farbror blå mig. Och det blir ju rättegång. Och jag får sitta inne. Men nu har jag möjligheten till att kunna... Var det någon slags... Komma ifrån allting. Testa vad jag tror på. Och se vart det bär. Så det var inte så att du... Vad ska man säga... Bara helt slumpmässigt försökte bevara din frihet. Utan du förstod att det här var någonting som ändå var förgängligt. Någonting som skulle ta slut. Förr eller senare. Ja, allting tar ju slut förr eller senare. Alltså det jag menar är att du förstod ändå att... Det här är någonting som kommer att... Du kommer inte att kunna vara så här för evigt. Men du ville vara så en tid... Tanken fanns ju där att inför min dotter, ifall hon fick höra historien om att jag hade levt 2 år där ute och sen dött, det hade gjort mig gott. Alltså, jag hade försökt i alla fall. Det fanns inte så mycket i huvudet annars om att... Var det lite leva i nuet? Det var allt i nuet. Men samtidigt förbereda för det kommande med... Jag menar, jag hade ju en livsvilja att överleva vintern. Okej, men din isolering... Den varade inte för evigt så att säga. Du åkte tillbaka. Du fick ett straff och du avtjänade det kan man säga. Men den musikaliska inspiration som du fick av det här, det ledde då till Elder, projektet Elder. Du släppte det här debutalbumet Norda betraktelse förra året. Musikaliskt, vad är Elder? Alltså musikaliskt, är det svart metall? Är det en råare tappning av blandom? Jag har själv funderat på det där och jag skulle vilja kalla det för svärtad folk
folkmusik. Ja. Visst att det är metall, svärtad folkmetall. Ja. Jag tycker ändå att det blir lite av leaks, vad ska man säga, rock'n'roll-vip ibland. Det finns krusiduller ja. I riffen som är skap. Men det är ju något nytt, så är det ju. Om man skulle lyssna på Elder så skulle man inte tänka att det är inte ett lika album om man inte visste bättre, utan det här är någonting nytt ändå. Skulle du säga att det är en blandning mellan lik och lundå? Jag har inte tänkt det så. Det var inte det jag hade i bakhuvudet. Jag hade bara en längtan efter vad jag och Andreas skapade i Landom. Men jag hade inte Andreas som vid mig. Så Landom kunde inte existera. Så att jag behövde gå vidare. Ja. Jag behövde utforska djupare. Skapa någonting som ger kraft. Uppbyggelse till mig i kampen. Jag har inte bara på det fysiska planet med besvär, folk eller motgångar, det andliga planet. Även så jag vill att jag hoppas att åhörarna kan relatera till det. Mm. Det ryktas mottagande för Eldar att vara. Jag har inte hört något negativt om det. Folk har ju sin åsikt. Folk förstår inte alltid. Men det, jag har inte sett det som något negativt. Bara för att de inte förstår det. Och nej, det har varit ödmjukt. Det har... Nej, jag tror att det är en bearbetning. Mm. För att det här är ändå första släppet av Elder. Med tiden så kanske saker och ting kommer att klarna. Nej. Ja. Just det, men jag tänkte så här. Du sa att... Just nu, alltså de två projekt som du har ongoing, eller vad man ska säga, jag vet att du har ett engelsk ord, men pågående, så är det då Eldar och Lik. Skulle du säga att Eldar är lite grann den mer ljusa sidan av dig, medan Lik är den här mörka sidan som fick sitt uttryck i Armageddon en gång i tiden? Att du på något sätt har Lik och Eldar som två sidor av dig själv? Det kan jag instämma i. Mm. Det är ju... Så länge Lik är vid liv, så att säga, så är det en nedbrytande kraft. Och det har jag... Det är självvalt. Det är så det ska vara. Du behöver den delen? Ibland. Ja. Ibland måste jag få gräva i det där när det tanken pockar på om att det finns någonting mer. Mm. Men det passar inte in i Elder. Jag menar, om man ser på det, vad har jag? Är det fem olika projekt? Fyra, jag vet inte hur många band jag har igång just nu. Ja, du borde veta bättre än mig nästan. Och det där, det handlar inte om att bli någon, eller att, ja, jag vet inte. Förutom stående kanske det uppfattas schizofrent, men för min del så handlar det om det här av att jag kan inte blanda. Nä. Känslor, idéer, tankar, åsikter, vad än som... Men det är ju samma sak med... Jag menar, du lägger inte en röd sock bland vitvätten. Nä. Du, när du ska göra palt, du tar inte fläsket
in pulsmeten på en gång. Nä. Du vill ju på något vis ha saker och ting ordnat. Ja. Ja. Och det är ju det här med dessa olika projekt. Det, tanken finns där, men om det når ut till åhörarna, det är inte säkert. Ja. Men för mig är det ju såklart. Som anledning till gravälder. Schizofreni. Om vi pratar om älders lyrik då. Är det någonting du vill säga om den? Texterna tycker jag är väldigt intressanta. Men jag tänkte att du skulle få kommentera det. Spontant. Det blir ju många funderingar när du säger sådär. I och med att jag har ju skrivit så mycket under de här åren. Ja. Som det varit tomrum ifrån inspelningar. Eller, jag menar, det äldre utvecklades 2013. Det är först nu som Norde betraktelse har blivit släppt. Så att mycket har skett på den här vägen. Men om vi egentligen ser på det som nu är släppt på Norde betraktelse, om vi ska gå igenom låt för låt. Stridskall. Det är ju kampen. Det är ju värnandet om de nära och kära du har invid dig. Men även kampen i naturen. Kärleken. Samhörigheten till naturen. Inte bara det fysiska vad naturen ger, utan även det andliga som moder jord ger tillbaka. Får jag komma in här med en grej? Jag tänker så här. Handlar det om instrid kärleken för det man har bakom sig snarare än hatet det man har framför sig? Förstår du skillnaden? Vissa kämpar ju för att man hatar det man har framför sig i en strid. Medan andra framförallt kämpar för kärleken man har bakom sin rygg. Förstår du skillnaden? Ja, men det är ett primitivt tänk. Blir ju det att har du ett hot framför dig, blir det ett hat. Medans du har det bakom dig med familjen, som med kärleken. Det är väldigt enkelt tankesätt i det hela. Jag menar, mångt och mycket så skulle man kunna sitta ner och samtala med en fiende och man har mycket gemensamt. Men där och då, alltså mina visioner, den bilden jag hade när jag skrev den här texten, så är det bara att varför ska jag tycka om det som hotar mitt det har bakom? Jag har inte råd att försonas eller sitta ner i samtal, utan så här är det. De är min fiende. Och de är människor precis som jag. Vi skulle kunna ha ett meningsutbyte, men där och då känner jag att nej. Det funkar inte. Nej, inte i den kontexten som den låten är skapad i, åtminstone. Men i övrigt då liksom andra låten, Ändlös. Mystisk, mörk poesi som jag knappt själv förstår mig på.
det finns tider där det bara låter handen gå. Ja, jag förstår. I skrivandet och jag säger ingenting om det. Det får låta svara. Men skulle du säga att Nord och betraktelser är en, det är både och, både det du beskriver med stridskall och det du beskriver med ändlös. Alltså att det är både ingivelse och en, vad ska man säga, en medveten tanke. Att det är en blandning. Vi behöver inte gå in på varje låt, men liksom, om vi tänker så, är det, skulle du sammanfatta det som det? Det finns någonting bakomliggande kring det hela. Det funnits möjlighet till att kunna reflektera kring musik, text. Det enda jag vill med eller i och med att det påverkar mig uppbyggligt och ger kamp och anda, så hoppas jag att det kan smitta av sig. Mm. För det, i syvende och sist så handlar det om ursprunget. Det handlar om bejakandet av livet efter döden. Etc. Men jag tänkte, du är ju en konstnär och du talar väldigt icke-konkret. Du pratar om kamp, du pratar om strid. Vill du utveckla det till någonting mer konkret kanske till våra lyssnare? Vad är det specifikt som stridskallet riktar sig mot? Nu talar inte jag rent nödvändigtvis rent politiskt eller så, utan vad tänker du är problemet? Vad är anledningen att det behövs en strid överhuvudtaget, så att säga? Men hur jag möter folk idagvis, deras tänkesätt. De har köpt karusellen, hamsterhjulet. Slutat reflektera över vad livet egentligen innebär. Ja. Det frustrerar så oerhört. Men just kampen i övrigt, det har med makthavarna att göra. Ja. Det har det. Alltså, jag ser hur de förstör. Just det. För oss här uppe. Och de kallar sig folkets representanter. Vi lyssnar till folket. Men de är ju korrupta. Alltså de är ju köpt. Och för grejen är att en sak som vi ändå bör ta upp, det är ju det här att du har gjort vissa uttalanden som har skapat vissa kontroverser där kritik har riktats mot Nordvis, som har varit ditt skivbolag länge, och där du har besvarat den kritiken. Kan du berätta lite grann om det? När man har åsikter gentemot sionism och globalism och banksystem. Ja. Så det är kontroversiellt. Otroligt kontroversiellt. Speciellt om jag uttrycker mig som en privatperson och det är kopplat till banden jag spelar i. Kanske till och med skivbolaget som har signat dig. Och när skivbolaget blir attackerat, Då får jag nog. Mm. Och då. Men det är inte okej. Okay. Men alltså du, om vi ska sammanfatta det, så har du alltså vid något tillfälle uttalat en viss kritik mot de här fenomenen du beskriver. Sionism, globalism, bankväldet.
Och det här har slagit tillbaka på skivbolaget. Exakt. Hur hanterar du det? Hur fick du hantera det? Nej, vi... Jag och Nordvis, vi kom fram till en gemensam överenskommelse om att mina projekt här framöver kommer att släppas på mitt eget bolag. I och med att jag vill inte att han ska bli drabbad över vad jag ställt till med. Mm. För Nordvis är vad det är. Det handlar om musik. Punkt. Mm. För min del så är det musik, men jag har också åsikter. Ja. Och ibland känner jag det att jag måste få ventilera. Mm. För att de som lyssnar på min musik kanske kan förstå lite mer om vad Elder Lik handlar om. Och men att Lik kommer alltid att gå den vägen den går, och Elder kommer alltid att gå den vägen den går, men jag bakom det hela, jag har mina åsikter och jag måste få ventilera det. Det handlar inte om att jag egentligen bryr mig om folk överlag. Men jag har en dotter att tänka på. Och jag tänker på hennes generation. Så jag blir ändå involverad till att försöka påverka. Jag förstår. Jag personligen, jag bryr mig inte egentligen så mycket. För att jag är ändå på väg att flytta ännu längre ut, bort ifrån allt skit. Så, men min dotter, hon ska ju vara kvar i systemet här ett tag till. Så att, ja. Men okej. Okay. Jag förstår din tanke här. Ja, men om skivbolaget handlar om musiken i fokus enbart. Ja. Det ska enbart handla om konsten. Och när jag som står bakom viss del av musiken där i skivbolaget har en åsikt som egentligen inte ens hör till musiken, men det hör till min person, då blir det spänt. Då tycks det bli så att skivbolaget blir attackerat. Vad tror du att det beror istället, på? Ja, men de kan ju gå direkt till mig och ifrågasätta vad jag håller på med. Precis, men om de bara ifrågasätter dig så spelar det ingen roll. Men om de ifrågasätter skivbolaget, jag tror att det handlar om lite grann att du har åsikter som inte passar en politisk korrekthet. Mm. Och liksom målet med attacken är på något sätt att få dig att bli utan skivbolag, eller hur? Målet är att skivbolagsdirektören ska säga att du är för kontroversiell, du får inte vara här längre. Är det så? Jag har egentligen ingen uppfattning kring en sån tanke. Det jag tänker är att direkt skydda Andreas, min vän. Som inte nödvändigtvis delar dina åsikter då? Nej. Han har ingenting med åsikterna jag framför. Han är ju själv brinnande för naturmusiken. Mm. Han vill inte ha den här typen av drama. För min del så blir en ganska naturlig del att vilja uttrycka mig med mina åsikter, just för att göra åhörare bekväm om vem jag är bakom graveldet. Vilka exakta åsikter är det som har varit kontroversiella som du har uttryckt? Antisionism. Mm. Antiglobalism. Jag vet inte om jag uttryckte, men just det här banksystemet som äger länder. Mm.
Det handlar inte om statsminister eller presidenter som styr land, utan det är bankerna som styr länder. Jag menar, bara för att jag ropar hej och hå antisionist, så då blir det automatiskt kopplat till att jag är antijude. Ja. Jag har tydligen någonting emot judar. Ja. Så är inte fallet. För att jag bryr mig inte om judar. Nej. Jag skiter i judar. Sionism och judar är inte samma sak. Det kan vi konstatera båda två. Men det är ju ofta... Det är ju en politik som innefattar kineser, tyskar, engelsmän, amerikaner. Det är en ganska modern missuppfattning då. Mm. Och du har helt enkelt, om vi ska sammanfatta det här, du har fått en del... Du skapar kontroverser kring dig som person för att uttrycka det antisionistiskt, antiglobalistiskt, antibankvälde. Mm. Och det har riktats mot ditt skivbolag. Hur hanterade du det här? Ja... Efter att vi hade ett samtal mellan jag och Nordvis, så var det bestämt att vi kommer gå skilda vägar affärsmässigt. Just det här med lik, äldre och grav äldre. Det är så pass besmittat. Precis. Och så att, är det så att... jag går min egen väg in till mitt eget skivbolag. Så att, och då behöver du inte heller ha munkavel på det, vad du säger nej, offentligt. Nej. Just det. För det krävs i dagens läge att vara en röst. Att säga vad som är rätt. Och det är allt för få som vågar, för att repressalier kan bli... Jag förstår. Ganska förödande. Alltså rent mot det ekonomiska. Så för att inte liksom skada en, vad ska man säga, tredje person, så kommer du att ge ut din egen musik på ett eget bolag i framtiden? Jajamän. Just det. Genom Bidevin Musik. Det är ett bolag jag själv kommer att försöka förstå mig på, om hur det funkar. Ja. För det är jävla gytter. Jag förstår. Och jag vet inte om jag egentligen vill göra det lagligt. Men måste det kanske. F-skattsedel och hej babberiba. Men det kommer gå via Bidevin Musik i alla fall. Och där är du fri att uttala som du vill. Exakt. Friheten till att vad den jag är. Men jag tänker först och främst att släppa mina alster på internetmedia. Alltså som Spotify, Bandcamp och vad heter iTunes. YouTube. Nej, inte YouTube. Utan de här tre. Ja. Spotify, Bandcamp och iTunes. Där ska faktiskt musiken få släppas till att börja med. Och sen så kommer jag söka efter hjälp med att göra fysiska alster av det hela. Mm. Det är planen. Okej, och nu om vi blickar mot framtiden, du ska skapa ditt eget skivbolag. Men du har också ett nytt projekt på gång som kallas för Gravälder, vilket är ditt artistnamn idag. Berätta om det. Ja, jag gjorde det enkelt och bara kallar det för någonting. Vikten ligger ju inte vid namnet, utan det är ju mer vad musiken säger. Men jag har ju tagit en del klassiska folkmelodier som flesta av oss känner till, så som Änglamark,
John Dutt i Hedenmark, Iriden genom 12 milans skog, heter ju Iriden med död, en svensk psalm, jag går mot döden var jag går, även nationalsången. Ja, men det här klassiska melodier som har påverkat mig genom åren. Och jag fick bara en fix idé förra sommaren om att lägga mina melodier till det och skriva om texterna lite så att de passade mig. Och det handlar inte om att jag ska ta åt mig äran till låtarna, utan det handlar bara om att vidga någonting som redan finns. Och din tolkning av musik som redan finns där, helt enkelt. En tolkning. Och jag kan lättare relatera till låtarna idag. På mitt vis som jag har gjort dem. Jag gjorde det enkelt. Jag ville hålla det i folkmelodi. Men det vart lite folkrock och... Ja, du har ju hört det, så att... Jag har hört det. Och jag tror att våra lyssnare kommer att höra det också, så att... skulle du säga att det här är det mest avskalande Stefan som vi kan hitta? Nej. Vad är det då? För det här är andra som har skrivit det hela. Mm. Det mest avskalade... Hur musikaliskt, om vi säg en låt av alla låtar du har skrivit, alla låtar du har med dra in kvar. Tre gånger fast utan.
den delen av bland de viddarnas 12 kapitel. Precis. Låtarna i slutet där. Mm. Är det, det är det mest... Stefan. Mm. Är det så nära dig man kan komma? De låtarna, de... Ja, ja det... faktiskt. Jag förstår. Det är jag. Men det här nya gravelden, det är liksom ja. Din... Det är Stefans tolkning av allt ifrån salmer till folkmelodier till annat. Nationalsången. Nationalsången. Du gamla, och det, du fria. Du gamla, du fria. Och det är också väldigt mycket Stefan kändes det som när vi lyssnar på det. Det är din tagning på det här. Som att jag till exempel kanske har en tagning om regeringens hantering av coronakrisen. Som politisk aktivist har ju en tagning på det. Men du som musiker har en tagning på olika gamla, uråldriga folklåtar. Kan man säga så? Det är inte kanske dina idéer från början. Men i utförandet är det dina idéer som framför dem. Det enda jag vet är hur dessa låtar på gravälder har påverkat dig genom tider. Mm. Och varför inte ära den på ett annat vis? Det handlar inte om att jag försöker förstöra eller skriva om eller ta äran. Utan jag vill bara göra det. Jag gjorde det ganska bekvämt för mig. Att jag skrev om låtarna och jag gjorde ny musik till det. Jag förstår. Och när kommer det här att släppas? Är det ditt nya skivbolag? när det släpps? Ja. Jag skulle kunna släppa det imorgon. Men jag vet när den fysiska skivan... Mm. Det kommer att släppas på Bidevindmusik. Mm. Det kommer förr eller senare. Men jag har bara inte... Jag vet inte vem som ska göra... omslagen och allt sånt där. Efter. Det kommer inom en framtid helt enkelt. Ja, vinyl. Och urkult lyssnare får höra det första smakprovet. Ja, absolut. Det bjuder jag på. Vad bra. Jag tänkte, temat för det här avsnittet som den här intervjun ändå på något sätt har en koppling till. Där norrländsk svartmetall. Och jag tänkte återvända till det. Vad är norrländsk svartmetall för dig? Som ändå har varit en väldigt viktig spelare i det som ändå kan kallas för norrländsk svartmetall. Oavsett om man nu kan prata om en enhetlig scen eller inte. Så vill jag ändå höra din tagning på den här frågan. Eftersom att det är det vi ska utforska lite grann. Vad är norrländsk svartmetall? Finns det någonting som är norrländsk svartmetall? Och vad är det i sådana fall? Den svartmetall. Det jag har hört. Jag är otroligt fascinerad över Vithatten. Don't Fear the Witch. Don't Fear the Witch. Demot som vi hittade i Necromorphs studio. Där 0203, jag vet inte. Vi var ju där i en omgångar, men jag var helt hänförd. För att det var ju så primitivt att det kunde bli bättre. Vad var det som var så bra med Vithatten? Enkelheten med Coca-Cola-flaskor som trummor. Det är inget ni aldrig testar i Armageddon. Nej. Det sättet att tänka i svartmetallanda, då vet man att man är där. Ja. Det är så rent. Det är så uppenbart. Om att då vet man. Mm. Läkning från Skellefte. De hade ju avslutat när jag gick på. Men det är egentligen ingenting som tilltar dem. Alltså det är ju så otroligt svårt att prata om.
Men vad frågar en sak? Finns det en slags koppling mellan Ormageddon, lundon, vintersorg och otyg? Finns det, oavsett om ni nu känner frakt mot Andreas Hedlund och alla hans projekt, finns det inte en gemensam nämnare någonstans där mellan er, nu när du ser tillbaka på det ur det här perspektivet många år senare? Oh, ja. Finns det ändå inte en slags norrländsk folksjäl i allt det här? Skulle du erkänna det? Eventuellt förståelse till älvefärd, otyg. Men vad som hände med vintersorg till fjälls är ju fan musikaliskt om du jämför med Armageddon. Ja. Det är väldigt väldigt melodiskt, mycket... Ja, precis. Armageddon var mer... Armageddon, där vi började... Men vi hade ju inte någon uppfattning om alla band som fanns här kring. Vi lyssnade på Dark Throne. Det var det? Ja, det var ju där 99-2000... Och då var det ju Transylvanian Hunger, Under a Funeral Moon. Men finns det någonting som är norrländskt i svartmetallen? Finns det en slags ton som kan sägas att det här är norrländskt? Förutom de band du är involverad i, som jag antar att vi kommer att klassa som norrländskt svartmetall. Finns det någonting som är gemensamt med andra band som ändå kan beskrivas som norrländskt svartmetall? Inte vad jag mött. Okej. Okay. Ja. Skulle du säga att Nordvis ändå har på något sätt försökt att fånga en känsla som kanske inte är norrländsk svartmetall, men ändå kanske utgår från en tanke om norrländsk svartmetall? Nej, faktiskt. Nordvis har inte ens handlat om, alltså, om än att från första början så handlar det om att producera våra egna alster, men det finns inte ens i Nordvis om ett genuint norrländskt svartmetallljud. Nej. Det, alltså, jag låter ligga hos lyssnare. Om jag säger så här då, skulle man kunna släppa en samlingsskiva som heter Norrländsk svartmetall? Är det möjligt att göra det på ett ärligt sätt? Och skulle man kunna fylla den med, säg 12 låtar från åtminstone 4 olika aktörer? Är det möjligt? Eller finns det inget norrländskt sound enligt dig? Jag har svårt att säga det. Jag har otroligt svårt att säga det. För att jag har inte hört någonting som är unikt. En pelare. För Norrland. Jag kan inte säga det. Okej, men om man säger så här då. Skulle du vilja se en sån pelare? Skulle du vilja se en scen uppstå som är specifikt norrländskt? Och skulle du välkomna den? Ja. Absolut. Om det handlar om värnandet, om det övriga här uppe i skogarna. För att som jag ser det nu, antingen är det finskt eller norskt influenser. För att det handlar inte om Bathory längre. Här uppe det finns egentligen ingen scen. Det är så globalistiskt idag så att vi tar influenser från Tamsatan, Arktis. Och så sen plockar vi in det här uppe i Norrland och så sen tror vi att det... Nej, alltså det... Men du skulle jag vilja... Du ingenting vilja... här uppe är egentligen norrländsk svartmetall. Men längre. Du skulle vilja att det fanns ett sånt sound. Helt enkelt. Och du skulle omfamna det soundet om det fanns. Självklart.
Jag uppmuntrar gärna folk till att uppfinna och tänka vidare. För det... Ja. Gud förbannat. Jag tror vi stannar. Jag fastnade så otroligt mycket men, i tankarna. Men Stefan, jag tror att vi har avrundat intervjun här. Jag vill tacka dig så mycket. Och tacka själv. Om man vill höra på dig, vilka nyliga album skulle du rekommendera förutom Elder, Nord och Betraktelse, som jag antar är den senaste album som du har varit involverad i? Vad, om du går tillbaka hela din musikaliska karaktär och väljer ut, säg tre album som du har varit med om, vilka skulle du vilja rekommendera till lyssnarna? Som jag medverkat i. Precis. För att lära känna din musikaliska karaktär, så att säga. Ja, du har ju... tre album. Det som kommer nu här framöver, det är ju Gravälder. Den är ju betitlad sen tidigare i... Men nu pratar vi sånt som redan släpps. Redan släppt. Armageddon, Ond Spiritism, Lik, Lekamen, Illusionen Kallet, och The Final War Approaching. Armageddon. Mycket bra svar. Då tackar vi dig, Stefan, så hjärtligt för den här långa och öppenhjärtliga intervjun. Och jag hoppas att Urkults lyssnare uppskattar den lika mycket som jag har gjort. Om ni vill höra mer om diskussioner om norrländsk svartmetall, så uppmanar jag er att lyssna på hela avsnittet som vi kommer att publicera. Urkult avsnitt 2, norrländsk svartmetall. Jag är inte ens säker på vad det kommer att kallas än, men det kommer att handla om det. Och vi kommer att diskutera många fler band förutom de som Stefan Gravälder har varit involverad i. Och vi kommer att försöka se om det finns något sound som är norrländskt, eller om det bara finns en massa band från Norrland som har påverkat svartmetallen i övrigt. Jag och Stefan här, vi sitter här ute i den norrländska skogen framför en eld. Och jag hoppas att ni har av den här intervjun har fått precis samma känsla som vi har. Så vi tackar för oss ikväll. Är det något sista du vill hälsa till lyssnarna? Tro inte allt du hör. Du har lyssnat på intervju med Gravälder på nordiskradio.se. Och vi avslutar detta program med en premiärlyssning av Gravälders senaste alster, Landet.
stödens vilket.